Jag håller inte med om det. Jag tror att det är viktigt att vi... Det där, Jimmy, låt oss nu välja mot varandra. Jag accepterar inte när du säger att nationalstaten inte har något värde för mig. Jag är en mycket stolt hallänning. Jag är en mycket stolt svensk. Jag är en mycket stolt europé. Och jag förbehåller mig rätten att du respekterar mig både som hallänning och som svensk och som europé. Och sen vill jag samarbeta som hallänning i Sverige och som svensk i Europa och som europé i världen. Det är det enda sättet vi kan klara oss.